Hej och välkommen till 10:e avsnittet av Aktieskolan grundkurs. Nu börjar vi närma oss slutspurten av den här kursen. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00 som du säkert redan vet för det här lagret. Ifall du inte har sett de tidigare avsnitten, gå gärna in och kika på dem. Detta är nämligen en sammanhängande kurs som går från A till Ö för dig som precis har börjat eller för dig som vill börja spara i aktier och fonder. Dagens avsnitt. Idag ska jag prata om fonder. Vad är en fond? Hur funkar de? Vilka olika typer av fonder finns det? Vilka har högst risknivå respektive lägst risknivå? Och hur tjänar man egentligen pengar på fonder? Hur funkar det? Lite grundläggande kunskap om fonder då. En fond kan man säga är en färdig påse med underliggande tillgångar. Till exempel aktier. Så en aktiefond, det är helt enkelt en färdigplockad påse med ett visst antal aktier som har valts ut av fondbolaget. Och du köper alltså ett delägarskap i alla de här aktierna kan man säga. Det är som ett färdigt kit. Och en fond ges ut av ett fondbolag och själva fonden förvaltas då av en fondförvaltare i det här fondbolaget. Och fondförvaltarens jobb, det är lite olika för en fond kan antingen vara passivt förvaltad eller aktivt förvaltad. En aktivt förvaltad fond innebär att fondförvaltarens jobb är att nå en så hög avkastning som möjligt utifrån en strategi som de har satt upp för den här fonden. Så att de ska helt enkelt jobba med att hitta så bra bolag som möjligt i den här fonden. De bestämmer också om det är någon aktie som ska bytas ut till exempel. Medan då en passivt förvaltad fond är betydligt mindre tidskrävande för fondförvaltaren. För att den ska bara spegla ett index, till exempel OMXS30. De ska bara se till att fonden speglar och följer indexet som den ska följa. Och därför brukar också priset, den här förvaltningsavgiften, vara betydligt lägre på passivt förvaltade fonder. Just för att det är mindre tidskrävande för fondförvaltaren. Det kan till och med vara så att det är en datarobot som sköter hela det här förvaltandet. Och att den bara ses över lite grann av någon. Och den stora fördelen då med fonder, det är just det att det är någon annan som sköter jobbet. Är det så att du inte vill sätta dig in i hur aktier och sådär fungerar och du vill inte heller lägga någon direkt tid på det, köp fonder. Då är det någon annan som sköter jobbet åt dig men du får fortfarande exponering till börsen och får avkastning på dina pengar. Och det är därför man brukar rekommendera fonder till nybörjare. Just för att då behöver du kanske inte ha koll på alla de här företagshändelserna som jag har gått igenom tidigare och vad du behöver göra vid dem, utan köp en fond och någon annan sköter jobbet. Det finns olika typer av fonder. Det är aktiefond, räntefond, blandfond, indexfond och hedgefond framförallt. Och den vanligaste typen är aktiefond. Och det är helt enkelt en fond vars underliggande tillgångar är aktie. Du köper helt enkelt en färdig påse, ett färdigt kit med ett visst antal aktier i. Och till skillnad då från ett direktägande aktier så får du ingen aktieutdelning på din fond. Men däremot så återinvesteras utdelningen så att den gynnar ändå dig som aktieägare. Och vissa aktiefonder är inriktade på speciella branscher. En specifik bransch, det kanske är till exempel fastighetsbranschen. Och på det sättet kan du välja en fond i en bransch som du tror lite extra på. Så du exponerar dina pengar mot en bransch som du tror kommer att växa. Och historiskt sett så är det aktiefonder som har gått absolut bäst. Men innebär också en lite större risk än till exempel räntefonder eller blandfonder. Och det kommer jag att berätta om nu. Räntefond. Räntefond är en fond vars underliggande tillgångar är räntebärande värdepapper. Antingen statsskuldväxlar eller obligationer. Och obligationer är en typ av lån kan man säga, antingen till stat eller företag. Och den som då äger obligationen, alltså den som har lånat ut pengar,
får en slags ränta för att den har lånat ut sina pengar. Så man kan säga att den som äger obligationer, det är den som är långivare. Och räntefonder är den typ av fond som innebär minst risk. Men den genererar också minst avkastning. Så den är bra ifall det kanske är så att man kommer behöva pengarna inom en snar framtid. Eller att man av någon annan anledning inte vill ta så stor risk på sitt sparande men ändå få lite avkastning på sina pengar. Och räntefonder delas in i långa och korta räntefonder. Och det som skiljer de här åt är löptiden på de här räntebärande värdepapper som fonden investerar i. Och löptiden är ett mått på hur långt lånet löper helt enkelt. När lånet ska vara betalas tillbaka helt enkelt. Och korta räntefonder investerar i räntebärande värdepapper som har en löptid på under 1 år. Medan långa räntefonder investerar i räntebärande värdepapper som har en löptid över 1 år. Blandfond, den gyllene medelvägen. Det är precis som det låter, det är en blandning mellan en aktiefond och en räntefond. Den investerar helt enkelt både i aktier och räntebärande värdepapper. Och hur stor del då av innehavet som är aktier respektive räntebärande värdepapper, det varierar lite från fond till fond, så det får man kika lite på för att se vilken som passar en bäst. Indexfond. Jag var inne lite grann på det tidigare. Det är helt enkelt en fond som ska följa ett specifikt index. Den ska helt enkelt äga samma bolag som i det här indexet den ska följa. Och även liksom rätt proportioner i de här bolagen. Så om den ska följa till exempel OMXS30 som är ett index som består av de 30 mest handlade bolagen på Stockholmsbörsen. Då ska den här indexfonden som ska följa OMXS30, den ska bestå av samma bolag och med lika stor ägarandel som OMXS30 faktiskt gör. För att är det inte samma ägarandel utan bara samma bolag så kommer inte heller indexet bli speglat i fonden. Exakt. Och eftersom att förvaltningen av en indexfond, som då även kallas för passivt förvaltad fond, inte är lika tidskrävande som en aktivt förvaltad fond där fondförvaltaren aktivt ska jobba med att söka så bra bolag som möjligt. Här ska fondförvaltaren bara se till att fonden speglar det här indexet. Då brukar också förvaltningsavgiften vara betydligt lägre, också som jag nämnde tidigare. Ibland är den till och med helt gratis. Då är det ofta en robot som sköter förvaltandet och speglar det här indexet den ska göra. Och indexfonder är bra för nybörjare eftersom att den anses vara relativt säker. En indexfond följer ju ofta stora etablerade bolag och på det sättet så sprider den pengarna och risken på ett väldigt bra sätt. Speciellt om det då är en global indexfond, då sprider den ju till och med risken på stora etablerade bolag utomlands. Till sist ska jag prata om hedgefonder. Det är en så kallad specialfond, vilket innebär att den har lite friare placeringsregler än vanliga fonder. Den får till exempel syssla med belåning, hävstångsprodukter, derivatprodukter. Och hedge kommer från engelskan och betyder häck på svenska. För deras vision är nämligen att bygga upp som en häck runt fonden och på det sättet skydda fonden mot stora marknadsrörelser och på det sättet också då leverera avkastning oavsett börsuppgång eller nedgång. Så den ska helt enkelt leverera en så konstant avkastning som möjligt. Men så är det inte alltid, utan hedgefonden, hur framgångsrik den är, det beror jättemycket på hur duktig fondförvaltaren är. Ibland misslyckas de och ibland lyckas de. Och jag skulle säga att hedgefonder är inte så vanligt nu för tiden för de kanske inte alltid har gått så himla bra som har varit visionen. Så vad är det som gör att man kan tjäna pengar på fonder? Jo, du köper ett visst antal fondandelar och när de ökar i värde så tjänar du pengar helt enkelt. Så vad är det då som styr dina fondandelars värde? Jo, men det är de underliggande tillgångarna. Tar vi en aktiefond som exempel. Så när aktierna som fonden äger ökar i värde så kommer du tjäna pengar genom att även dina fondandelars värde ökar med motsvarande summa eller värde. Så det är alltså inte som ett direktägande i aktier när marknaden styr aktiekursen och vad dina aktier är värda.
I en aktiefond så är det dock indirekt marknaden som styr kan man säga, eftersom att det är aktier som är de underliggande tillgångarna. Men om man tänker då en räntefond till exempel, så är det ju inte marknaden som styr, utan det är de underliggande tillgångarna, alltså de räntebärande värdepapperna. När de betalas av och de får in ränta för dem, så kommer dina fondandelar att öka. Det var allt för idag. Tack för att du har tittat. Jag blir jätteglad ifall du vill skriva ihop en liten kommentar och kommentera här nedan vad du tycker om den här kursen. Både vad som är bra och vad som är mindre bra. På det sättet hjälper du mig att göra den här kursen så bra som det bara går. Nu är vi färdiga med grunderna kan vi säga. Så att nu kommer vi börja gå in på liksom den praktiska biten. Hur gör man i praktiken för att köpa aktier och fonder? Vad bör man tänka på och sådär. Så nästa vecka kommer jag börja med att prata om vad ska man tänka på när man väljer bank. Vilken kontotyp passar till vilka sparanden och sådär. På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok för en billig peng att köpa. Det är den som står här bredvid. Så ifall du vill ha tillgång till hela den här kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement, eller ifall du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag vill också tipsa om Facebookgruppen som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Och sist men inte minst, ifall du gillar den här videon så blir jag jätteglad ifall du vill göra en tummen upp. Och glöm inte att trycka på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt.